Abi biraz sonra. Om du får in den, försök kana den ner hitåt sedan, i den här lilla lagunen här. Det är nog ditt personbästa där då. Alltså, du får försöka ta ner den där. Det finns ingen plan att ta den där. Möjligen på dessa stenar då. Vilken larre! Oj, oj, oj! 10+! Ja, det här är 10+. Oj! Oj, jävlar vilken firre! Ja,
får hämta en snill, ja. Jävlar vilken fisk. Grattis! Tack. Jättegrattis Hans. Plötsligt händer det. Vilken fisk.